Hej och välkomna till det här passet där vi ska titta på pedagogisk och teknisk support. Jag heter Micke Svensson och jag arbetar på SKR, Sveriges kommuner och regioner, vardagligen. Vi ska titta alltså på hur man hanterar teknisk och pedagogisk support hos huvudmän i arbetet med digitalisering. Vi ska också titta på framgångsfaktorer i det här arbetet och hur man lyckas med samspelet mellan just teknisk och pedagogisk support. Alla vi som står här tror jag har nått någon form av tanke kring hur teknisk support ser ut och en erfarenhet. Men vi kanske inte alltid pratar kring vad är specifikt pedagogisk support. Det är nog ett svårare begrepp, tror jag i alla fall. Det är en komplex fråga. Det handlar mycket om delakultur, förstelärarskap, kanske centrala team som stödjer verksamhet och så vidare. Men allt det ska ju främja då kunskapsutvecklingen och likvärdigheten. Med mig idag har jag väldigt kloka människor, en hel panel. Och det är främst där då från min högra sida, Jan Hylén, som är statsvetare i grunden, eller hur? Ja. Arbetar både nationellt och internationellt. Jobbat på många myndigheter, eller flera myndigheter. Och nu är du fristående analytiker. Ja. Välkommen, Jan. Tack. Malin, du är teamleader och processledare på Foxway. Det stämmer, det, ja. Vardagligen. Och författare till ett par böcker nästan i detta ämne, eller hur? Ja. Lite nördig idé. Vi har också Victoria Rudin Lindell från Lomma, rektor och inom förskolan och specifikt ansvarig för digitaliseringsfrågor hos er. Inom grundskolan är jag rektor. Ja, förlåt. Ja. Inom grundskolan är jag rektor. Välkommen. Tack så mycket. Och Ellen Johansson, du är chef på kommunikation och digitalisering i Karlstad kommun. Välkommen. Tack så mycket. Och Ola Henningsson, verksamhetsutvecklare på Digcomp i Karlstad kommun. Välkommen. Tack så hemskt mycket. Vi ska tala om att chatten är igång. Vi har en uppmaning till att ställa frågor där. Jag ska försöka fånga frågor på slutet om vi landar där. Det kan vara allt ifrån hur ni har organiserat er, tips och råd, eller hur Lomma grundskolor då har kommit fram med sitt arbete till exempel. De kan berätta mer. Först ska jag bara berätta att vi har... Alltså grunden till varför vi står här, det är den överenskommelse som vi har med staten på SKR. Vi fick för ett par år sedan möjligheten att arbeta då med tre olika frågor och ett tilläggsuppdrag. Det handlade framförallt då skoldigiplans 11:e initiativ som handlar om säker och effektiv åtkomst till digitala resurser. Det handlar om stärkt kompetens gällande användarcentrering hos huvudmän, som då är det 12:e initiativet. Och det 13:e då, som handlar om stöd för upphandling, tekniska lösningar och infrastruktur samt då pedagogisk och teknisk support, som gör att vi står här. Vi hade också ett tilläggsuppdrag som jag nämnde, och det var då att identifiera yttre behov och förutsättningar för framtiden och hur då ska kunna arbeta i skolan på ett bättre och effektivt sätt med digitaliseringsfrågor. För att nämna några av de här tilläggsuppdragen då, så och det vi såg, så har vi genomfört då workshops, vi har genomfört webbinarier, jag och kollegorna. Och då har vi bland annat sett att styrningen av det nationella digitaliseringsarbetet behöver ytterligare förtydligas. Och det är ju en del av det vi står här för kanske. Den nya strategin såg vi också behöver ge möjlighet att öka samverkan med skolhuvudmän. Och vi har ett stort behov fortsatt gällande huvudmäns beställarförmåga och upphandlingsområdet generellt. Jan, jag skulle vilja börja med dig och fråga dig om ett litet historiskt perspektiv, vad du kan ge mig och oss här, vikten av supportens olika delar och lärandet och ja, organisatoriska aspekter. Varsågod, Jan. Tack så mycket. Jag insett att jag har uppnått en ålder nu där man blir vidtalad för att prata historiska aspekter. Det är helt okej. Jag har hållit på med de här frågorna i 25 år, så att det är i sin ordning. Men jag ska också försöka ge några internationella utblickar, för jag tror att vi kan lära mycket av även hur andra länder jobbar. Men om vi tittar på hur det började i Sverige när datorerna kom till skolan. Det var ju mer en fråga om att datorisera skolan än att digitalisera den i början. Och det var ju väldigt eldsjälsdrivet. Det var enskilda lärare som drevs av stort intresse och byggde själva så att säga, sin kunskap. Ganska snart så kom ju de här frågorna runt hur kan vi som organisation stödja våra lärare, och det fanns ett behov av att göra det. Rätt ofta i de här tidiga skedena så var det mycket kamp mellan
lärarna och skolan och kommunens IT-avdelning. Det tekniska supportet var ju ofta då skilt, så det var inte skolan själv eller utbildningsförvaltningen som hade det, utan det var kommunens IT-avdelning. Och det blev mycket fight där, där de höll på säkerheten och skolan ville liksom ha större möjligheter. Men i och med att en-till-en vågen kom, så blev ju skolan snart den största IT-användaren i kommunen, och då fick liksom IT-avdelningen träda tillbaka och inse att här behöver vi jobba mer tillsammans, inte mot varandra. Vi ser ju också den här vikten av både ha eldsjälar, viktiga drivande personer och god organisation i skillnaden mellan guldäpplet och guldtrappan. Ju guldäpplet handlar om just att ge utmärkelser till duktiga lärare eller lärarlag i några fall. Medan guldtrappan då handlar om hur man bygger organisation. Så att båda de här delarna tror jag är jätteviktiga. I början så var det ju mycket sån här rent handhavarstöd. Hur funkar det här programmet? Hur sätter jag igång datorn? Sådär. Men ganska snart så blev det ju förstås så att handhavandet kom i och med en allmän ökad kunskap och att både mjukvaror och hårdvaror blev enklare att hantera. Så att säga. Ett tidigt exempel på något vi försökte göra, det var när Sverige satsade på att inom ramen för ett europeiskt samarbete bygga upp en, vad vi kallar för en virtual school. Det var alltså 98-99 som vi började med att försöka få lärare att bygga upp egna klassrum, internationella klassrum så att säga. Så vi hade en gymnastiklärare som det hette då, vi hade en fysiklärare, och de här var kom från olika länder och skulle då samla team runt sig, internationella team runt sig, för att bygga lärresurser och metodik. Så här jobbar man i vårt ämne med datorer, ja, IT som vi kallar det då. Så att det var ett väldigt tidigt exempel på att vi försökte bygga någon form av pedagogisk support, kan vi kalla det. Och inte bara ett allmänpedagogiskt, utan just inom specifika ämnen. Vad som håller på att hända lite internationellt nu, det är att inte bara vi försöker göra den här åtskillnaden mellan teknisk och pedagogisk support, utan det växte fram, tror jag, i fler länder. Ett exempel, tydligt exempel är Belgien, där jag själv är med och supportar ett projekt där man just bygger upp vad de kallar för ICT teams på skolor, där det ska finnas både tekniskt kunnig personal och pedagogiskt kunnig personal. Man försöker göra rollbeskrivningar från de här. Inte så att de kommer att få specifika jobb tydligt kopplade, men ändå för att försöka tydliggöra att det här hör till den rollen och det här hör till en annan roll. Så. Och i det arbetet så gjorde vi en liten forskningsgenomgång. Den var inte djup, men den var ändå någorlunda bred. Och några saker som kom fram där, det var just vikten av att skilja de här sakerna åt, teknisk och pedagogisk support. Att betona vikten av organisationen runt lärarna. Och inte minst ledarskapet. Både att skolans ledarskap är inblandat och att den som driver pedagogisk support kan behöva ha ledaregenskaper, till exempel för att kunna driva kompetensutveckling på den egna skolan. Så det här är saker som ligger väldigt nära SKRs rapport, vilket ju var kul att se också. Så att, ja, med det så tackar jag för den stunden. Tack för den historiska aspekten, Jan. Det var väl härligt att få in ett historiskt perspektiv också. Komma dit här, det var härligt. Du har ju funnits med i många sammanhang, så det känns tryggt att höra din sammanfattning. Om vi då går in på själva vägledningen och varför vi är här idag utifrån de här frågorna, just att skilja på teknisk och pedagogisk support, så är ju då vägledningen då, den syftar ju till att vara ett stöd och inspirationsmaterial för alla huvudmän, oavsett om man är fristående, om man är kommunal, stor eller liten. Den ska kunna fånga upp just där man är idag, den ska kunna sätta en kontext på ett bra sätt och kunna stötta i arbetet vidare just när det gäller de
pedagogiska och tekniska supporten. Men det ska vi höra snart lite mer om via dig, Malin. Ska få komma in här. Men jag vill också sätta fingret på en sista sak när jag lämnar över till Malin. Och det är just det här mellanrummet som ibland kan finnas mellan teknisk och pedagogisk support. Som jag brinner för och många av oss här gör. Just den här som vi kanske kan kalla användarsupporten. Den försöker vi också hantera i det här underlaget på något sätt. Att se vad finns gränsdragningslistan mellan teknik och pedagogik helt enkelt. Men Malin, om vi skulle diskutera pedagogisk och teknisk support och titta på support och organisation av support. Vad är egentligen teknisk och pedagogisk support för dig och vad är viktigt när det gäller organisationsfrågor? Då skulle jag vilja börja med att lyfta vikten av det du lyfte in, Jan, att det handlar om att organisera för lärande i en digitaliserad värld. Det handlar om att ha en vision och en bild av vad det är man vill åstadkomma i hela styrkedjan och sen utifrån det forma den tekniska och pedagogiska supporten man behöver. Och här behöver det ju också finnas ett visst mått av samband mellan den tekniska och den pedagogiska supporten så att det här glappet inte försvinner utan att tillsammans skapar supportorganisationen både drivkraft och stöd så att vi hela tiden tar oss framåt. Inte bara stödjer utan också utvecklar arbetet med lärande i en digitaliserad värld med hjälp av all den data och all den kunskap vi får i teknisk supportorganisation och den pedagogiska supportorganisationen. Vi får ju massa tecken på vad vi vill ta oss till nästa steg där. Om man identifierar vissa, nu har du varit inne på det lite grann redan, men om man identifierar då vissa framgångsfaktorer, vad vill du peka ut i arbetet? Vi har ju identifierat framförallt 8 stora framgångsfaktorer. Och det första handlar om den här gemensamma bilden av vad det är man vill åstadkomma. Och då pratar vi hela stödkedjan. Att man har en gemensam bild av att man ska. Men också sen den andra framgångsfaktorn handlar om att man också tar ansvar, gemensamt ansvar för alla barn och elevers rätt till en adekvat digital kompetens. Och utifrån det gemensamma ansvaret och den målbilden bygger man sedan en sammanhållen digitalisering, ett ramverk där saker och ting är tydligt, roll- och ansvarsfördelning, vem som finansierar, vad gränsdragningen mellan rektor och huvudman går och sådana saker som ofta lätt blir otydliga. Och att man också bygger ett bra samtal, ett bra samarbete mellan IT-avdelning och mellan skolavdelningen så vi inte får den här eldsjälsbuna digitaliseringen som vi börjar i, som du var inne på, utan att vi tillsammans, både IT, skola, pedagogik och lärande jobbar vidare. Och här behöver man också som huvudman ta ansvar för en långsiktig finansiering i detta, för digitalisering kostar pengar. Mm. Det kommer man inte runt och då behöver man ha en plan för det. Och du, Malin, har ju mångårig erfarenhet från att arbeta med processer hos huvudmän. Du har funnits med som stöd till många huvudmän på rektorsnivå ibland och på högsta huvudmannanivå ibland. Det är därför vi också har tagit med dig, ska vi säga, i skrivararbetet. Vi har tagit fram den här vägledningen. Och då var det viktigt för oss att få dina aspekter på det här. Det var de framgångsfaktorer som du ser. Vad ser du då för utmaningar och lärdomar? En av de absolut vanligaste och största utmaningarna är just det här med ledarskap, styrning och ledning. Och att man inte har ledning i olika nivåer. Och det hänger ju såklart ihop med att man inte har en gemensam bild av vad man vill och gör en tydlig roll och ansvarsfördelning i det. Ja, men då blir det svårt att styra och leda på ett framåtsyftande sätt. Så det är en av de absolut viktigaste utmaningarna och vanligaste utmaningarna. Men sen är en annan utmaning också det här med långsiktighet, hållbarhet, finansiering, ta ansvar tillsammans, inte bygga på personbundna delar som dör eller stannar av väldigt snabbt, utan man verkligen organiserar med roll, ansvarsfördelning, uppdragsnivå skulle jag säga. Jag blir så glad när du lyfter det, för det är en sån otroligt viktig del. Och att man också bygger ett innovativt samarbete ihop med hela huvudmanorganisationen kring det här. Och då tänker jag IT, skolledare, huvudman, lärare, hela styrkedjan, politiker såklart som ytterst är huvudmän. Om vi
fastna bara lite kring det här som jag benämnde som användarsupport någonstans där. Vi har ju också hanterat det lite grann i alla fall i vår vägledning. Vad skulle du säga svåraste aspekten där, att när man ska alltså någonstans hitta den där gränslagningslistan och inte missa någonting? Alltså det svåraste är ju verkligen bygga in så att man känner sin användare. All användarsupport bygger ju på att man känner vad användaren är, vad den har för uppdrag, vad den har för utmaningar, men också vart den är på väg. Så att det kräver ju både teknisk och pedagogisk support att organisera, för det kräver att man har bra samarbete och bra insikt i användarens behov och att man har en tydlig dialog och en kontinuerlig dialog så att det man gör stödjer användarnas behov men också hjälper dem att innovera nästa steg i behoven. Om vi då går in på själva vägledningen, Malin. Hur kan du ge oss en bild? Hur har vi gått tillväga när vi har tagit fram den här och hur har det sett ut längs vägen också? Det har varit en väldigt spännande, intressant resa. Vi började ju faktiskt med att grunda i alla de här workshopsen som var kring uppföljningen av nationella strategin som du nämnde innan. Så att vi verkligen utgick ifrån de behov och möjligheter och utmaningar som huvudmännen och lärosätena såg. Och sen tog vi kontakt med ett antal huvudmän som faktiskt har gjort det här på ett bra sätt. Och där några står här och så intervjuade vi dem. Flera timmar intervjuade vi dem och sen samlade vi även in all dokumentation ifrån dem och så summerade vi alla de lärdomar vi kunde se, allt det de gör, den goda praktiken, gjorde vi sen själva vägledningen av. Just det. Ja, ska vi höra då med de huvudmän som vi har haft med oss i arbetet kanske. Som jag sa då, så har vi bland annat då Lomma här och vi har Karlstad här. Vi hade också med då Orust kommun som en relativt liten då huvudman på västkusten. Vi hade Lärande i Sverige, en fristående aktör ska vi säga som har en ganska stor plattform att arbeta utifrån med många skolor. Och sen har vi då Sverigefinska skolan här i Stockholm som ligger på Kungsholmen här i Stockholm. Som jag vet du Malin har varit arbetat med en hel del innan. Och de har gjort en väldigt, väldigt stor resa från att någonstans för 5-6 år sedan vara lite vilsna i det här och nu verkligen satt sitt arbete i fokus och når framgång. Urvalet har återigen varit, för att vara tydliga, alltså det här är både för stora och små, det är för fristående och kommunala aktörer. Det har ingen betydelse för oss, även om vi då står här som SKR, så är uppdraget att plocka fram vägledning som gagnar alla, verkligen. Med det så vill jag då spela in Lomma här och Victoria, rektor. Och hur upplevde ni, främst bara vill jag höra här, hur upplevde ni det att finnas med i det här arbetet? Ja, men det vi tyckte var bra, det var ju att vi fick sätta oss ner och fundera vad är det vi har gjort och vad har det lett till. Det är alltid bra att sitta ner och reflektera, så det tyckte vi var intressant i det här arbetet. Det blir också väldigt tydligt, precis som du Malin var inne på och Jan, att hela styrkedjan behövs. Att man behöver ha organisatoriska förutsättningar och att vi behöver vara tydliga som skolledare om vad vi förväntar oss, men också ge organisatoriska förutsättningar till lärarna. Så det var intressant. Härligt. Härligt. Och hur är det då organiserade? För att ge ett exempel i det här och som vi också beskrivit i vår vägledning. Hur ser det ut för er i Lomma kommun och hur är ni organiserade kring teknisk och pedagogisk support? Vi har IKT-utvecklare på varje skola, alla grundskolorna, alla 10. Och de ses ungefär 8 gånger per läsår. Och då samordnas de av mig och nu också av en rektor till. Där finns också 2 stycken centrala IKT-pedagoger som är anställda och jobbar på IT-enheten. Och där finns skoldatatek representerat för att göra det tillgängligt och för alla i kommunen. Vad ska vi lära oss av er? Vad är era styrkor om du verkligen får sätta oss in i ert arbete? Och vad ska vi ta med oss när vi läser om Lomma, men även när vi har pratat med er längs vägen? Vad tycker ni att vi ska ta med oss och vad är era styrkor? Våra styrkor är framförallt samarbetet. Att vi kommer till de här mötena och inspirerar varandra som IKT-utvecklare.
vi spanar utåt, men också att de har fått en väldigt god beställarkompetens. IKT-utvecklarna vet precis vad som varje verksamhet behöver och har i dialog med sin rektor diskuterat vad som behövs och kan lyfta det i den här gruppen. Och IKT-pedagogerna som jobbar på IT-enheten har dels pedagogisk kunskap och dels teknisk kunskap. Så därför så kan IKT-pedagogerna säga att det här skulle vi behöva ha. Och då kan IKT-pedagogerna säga ja, men det löser vi, eller skulle man kunna göra så här istället. Så vi har täppt till alla glapp också, tycker jag. Jag som skolledare har ju dialog med min verksamhetschef och hon i sin tur med förvaltningschefen. Och sen så har vi ju IKT-utvecklarna som är på skolorna som pratar med alla lärarna. Så att det känns som att det är ett väloljat system, så att var vi än möter så har vi en organisation för det. Det är våra styrkor. Det känns verkligen som att era medarbetare som så både då sitter centralt men även då finns nära verksamheten har väldigt god kunskap om precis vad, som du säger, vad verksamheten också behöver. Mm. Och det upplever jag också som den främsta styrkan när man tittar på er organisation. Om man då skulle vända på det där lite grann och tänka sig, finns det några svagheter eller några saker som ni kanske behöver arbeta med och som ni skulle kanske behöva varna andra som har en liknande organisation för, kanske då huvudmän i er storlek och så vidare? Vi vill inte tycka att vi har några svagheter. Nej, naturligtvis. Vi har ju alltid utmaningar såklart. För oss är likvärdighet oerhört viktigt, så det har vi hela tiden fokus på. Det vill jag bara säga också som en styrka, både när det gäller samarbetet med skolbiblioteken och skoldatateket och kommunlicenser. Men så utmaningarna, det är ju i sin tur att få med alla och att inte slå sig till ro, vilket är lätt hänt ifall man känner att ja, vi har kommit långt, vi kan vila oss. Det kan vi inte, för att det utvecklas hela tiden, digitalisering. Det är en utmaning, och sen så ihärdigt följa upp, kontrollera, har vi gjort det vi tänkte, har det gett de resultat vi önskar. Sen så, eftersom vi har gjort den här organisationen och de här medlemmarna som är med i den här gruppen, det är ganska personbundet, så det är en risk. Det är en risk att man får inte göra det för personbundet, utan det ska fungera. Lite som vi sa, var vi än möter så ska vi kunna klara det tillsammans, och då behöver organisationen sitta. Ja, vad skulle hända om, ni har ju några centrala funktioner hos er, vad skulle hända om de helt plötsligt packade ihop och gick hem? Ja, det hade ju varit väldigt tråkigt. Det vill vi inte. Nej. Men vi har lärt mycket av varandra, och jag tror att det är det här lärandet och delandet som hade fortsatt. Hela det här gänget sitter ju också med i ett regionalt nätverk och delar hela Skåne. Vi tror väldigt mycket på delarkultur, att vi gör varandra bättre. Mm. Så vi jobbar för att inte göra det personbundet, men det är klart att när vi har så duktig kompetens så är vi glada för den. Det är klart. Och vill att den ska stanna kvar. Det är klart. Mm. De största lärdomar då, nu har vi varit inne på framgångsfaktorer, vi har varit inne på kanske de som säger utmaningar som du säger. Om du skulle paketera det här på något sätt och nu skicka några budskap till de som finns i den storlek som ni är som huvudman, oavsett om man är en koncern eller kommunal verksamhet. Det kan också vara att man skalar upp eller skalar ner den verksamhet som ni har och den typ av organisation. Vad vill du skicka med? Vad är viktigt? Ja, men framförallt det här att täppa till glappet. Att vi har en god kommunikation från förvaltningsledning och ut till klassrummen. Det är de som är i klassrummen, lärare och elever, som vet vad vi behöver, och då behöver vi lyssna till det och se. Vi behöver vara möjliggörare, så tänker jag. Fantastiskt. Mm. Tack Lohman, ni ska få komma tillbaka alldeles strax i några återkommande frågor, om tid finns i slutet naturligtvis. Jag ska följa upp och ställa några frågor. Då ska vi gå över till Karlstad och lyssna med er, och då har vi Elin och Ola här. Välkomna. Tack. Och tåg in till Stockholm idag, och det löste sig. Alldeles utmärkt. Funkar ju bra som helst. Ni hade lite längre än Jan som gick hit någon kilometer bara. Och så. Ja, ni är så välkomna. Hur upplevde ni då, samma fråga till er som jag ställde till Lomma här. Vem vill svara på den? Hur upplevde ni att vara med i det här arbetet överhuvudtaget? Nej, men precis som vi har hört tidigare, det är jätteintressant att få vara med, för man speglar sig själv. Man måste fundera på vad gör vi egentligen? Och i vårat fall så blir det mycket då varför, för vi har
vissa grunder i tankar hur vi har organiserat oss. Och då blir det tydligt faktiskt då man förtydligar det även internt. Att alla blir på det klara med. Det är ju därför vi gör som vi gör idag. Liksom. Så ni har synliggjort det egna och egna organisationen. Ja. Fast när ni var så noggranna i att sätta upp det så fick ni en repris på det så att säga. Mm. Mm. Hur är ni då organiserade? Jag kan börja där. Mm. Om vi tänker så, grundtanken i vår organisation det är att vi utgår från vår befintliga styrkedja där liksom huvudmannen ska se till att ge förutsättningar för verksamheten att bedriva verksamheten helt enkelt utifrån styrdokumenten. Sen är ju rektor såklart ansvarig för sin egen inre organisation. Det här blir ju superviktigt för i den inre organisationen så förutsätter vi att den här närsupporten finns. IT-handledare och hanteringsansvariga kallar vi dem här hos oss och det ska du alldeles strax få berätta lite mer om. Men rektor ansvarar ju för den här närsupporten på sin egen enhet. På huvudmannanivå så ser vi till att det finns andra stödfunktioner. Det finns till exempel Digcomp som är våra verksamhetsutvecklare för digitalisering som jobbar på barn- och ungdomsförvaltningen hos oss och stöttar rektorer, IT-handledare och hanteringsansvariga med kompetens. Men vi ser också till att ha andra stödfunktioner som informationssäkerhetsansvar till exempel. Så att vi kan se till att vi kan avlasta de funktionerna från våra enheter och faktiskt se till att man kan fokusera på den pedagogiska supporten där. Jag måste också få nämna IT-rådet innan jag släpper in dig. För det är också en jätteviktig del här. Vi har IT-råd hos oss och det är rektorer som har mandat att ta beslut i vissa frågor. De här rektorerna blir ju superviktiga för oss för de kan ställa krav på oss och se till att vi faktiskt levererar det som våra verksamheter vill. De kan säga att det är faktiskt det här ni ska pyssla med. Skit i det här, det är det här vi ska fokusera på nu. Det är faktiskt väldigt bra att få den direkta återkopplingen. Mm. Det gör också att vi får väldigt bra relationer. För det har ni varit inne på allihop här. Vi behöver göra det tillsammans, det är det som är grejen. Och det här gör att vi får bättre förutsättningar att göra det tillsammans och bättre relationer. Men nu är det IT-handledare och hanteringsansvariga som är spännande, eller hur Ola? Ja, men vi pratar ju ofta och gärna då om närsupport. Alltså för det är viktigt att komma ihåg att knaset med datorn eller det där man vill utveckla i undervisningen, det sker ute i verksamheten. Och då är det de som vi måste ge förutsättningar för. Och de, ja, men tänk själva när det knasar med datorn, hur kul är det att ringa in till en support? Om man dessutom är lite osäker på vad det är man ska beskriva som har hänt med datorn. Alltså det, man vill prata med någon som är nära och därför vill jag ha närsupport. Och tidigt delade vi in att några personer jobbar med hanteringsfrågor, tekniska frågor. Och IT-handledarna mer använder pedagogiska frågor. Och det där var en styrka att de finns där ute men centralt med våran storlek som Karlstad är så kan vi då ha extern expertis, eller intern expertis. Och det är viktigt för att kunna höja deras kompetens där ute. Så precis som du beskriver med täta träffar med dem att höja kompetensen där ute. Oerhört viktigt. Och vad innebär det då? Jo, då får vi igång samtal både på förskolorna och skolorna om vad man vill göra. Och även då mellan skolorna och liksom i de här nätverken som har skapat. Och det sätter fart på det hela. Det finns ju en liten rolig anekdot där hur ni startade detta arbete. Kan du inte berätta om den lite kort, Ola? Okej. Nej, men alltså, låt säga så här. Det fanns en verksamhetsutvecklare som jobbade centralt inne på staben. Kompis kan vi kalla honom för. Han tyckte att det hände inte så mycket efter att nationalisering eller strategin hade kommit. Det hände inte så mycket i Karlstad. Så då gick han in och så pratade han lite med vår skoldirektör. Och då kastade vi oss inte in i en ny organisation, utan då stannade vi upp och så funderade vi på hur får vi motorn där ute att snurra på bästa sätt? Vad är det användaren behöver ha? Och på det sättet byggde vi upp den här organisationen och så har vi skruvat på den och så har vi förbättrat den. Och mycket tack vare att vi har fått speglat oss själva, till exempel i ett sånt här arbete, när vi då kommer underfund med här behöver vi nog förbättra lite grann. Här finns det mer att göra. Jag måste lägga till där att du kanske inte gick in och bara pratade med skoldirektören utan snarare pekade med hela handen så att säga. Ja, kanske lite. Kanske lite. Jag har sett filmen och vet att det var så det gick till. Den kanske var fiktiv möjlig. Men bara för att tydliggöra, ni har någon form av teknisk support kvar ändå utanför vissa delar i alla fall, har ni någon form av utanför själva er organisation? Eller? Mm. Ja, men precis det har vi. Vi har ju, i vår kommun så har vi IT-avdelningen
IT-enheten motsvarande här, som ansvarar för hela koncernens tekniska plattform helt enkelt. Och en sak som jag vet att ni har båda två nämnt här, samarbetet med IT-avdelningen, och den är vi faktiskt superstolta över, för att vi har ett otroligt bra samarbete med vår koncerns IT-avdelning. Och det gör ju att vi kan driva de här frågorna, vi kan lyfta ut de tekniska frågorna som faktiskt inte behöver höra hemma hos oss. De kan vi lyfta till IT-avdelningen och ge dem förutsättningar och kunna hjälpa oss med de pedagogiska frågorna helt enkelt. Inte bara hjälp utan samarbeta med samarbeta, dem för att ta fram dem utifrån våra behov och vad vi vill göra. Precis. Oerhört bra samarbete. Och där har vi också viktiga utpekande funktioner som jobbar specifikt med oss och stöttar oss i vår verksamhet. Och det har varit skitviktigt faktiskt för att kunna bedriva utvecklingen framåt. Nu har ju ni varit inne på det redan, era styrkor. Du nämnde Ola bland annat. Men sammanfatta igen så att vi får kraftfullt veta vad är vi ska lära av er? Vad ska vi ta med oss specifikt av er? Det första tycker jag är att man stannar upp och faktiskt samtalar om syftet. Vad är vi ute efter? Det är så lätt att kasta sig in i och fundera på exakt hur organisationen ska se ut. Sen är det den här som har varit framgångsfaktorn, men vi fortsätter att jobba med, för det är samtidigt så att om motorn sitter ute på förskolan och skolan, så är det ju inte alltid att rektor eller personalen inser att det är vi som är motorn. Det måste vara vi som tar initiativ från början och också då ställer kraven på att de får de förutsättningarna utav oss. Alltså, så det finns de här, gärna att fundera på var motorn sitter för att få snurr på det hela. Det är nog enklast egentligen. Intressant. Och sen är ni väldigt stolta över er organisation ute på plats, som ni har nämnt flera gånger nu. Den är ju väldigt effektiv som jag upplever det, just att dela upp och skilja på den tekniska och pedagogiska supporten som även Loma hanterar hos sig. Men ja, fantastiskt intressant att höra. Men då, utmaningar, jag ska inte säga svagheten nu då till Karlstad. Nu ska jag säga era utmaningar. Vad ser ni är era utmaningar idag? Jag kan börja där, för vi har faktiskt en del svagheter också, även om det tar emot att erkänna så får vi nog säga det. Men en sak som vi behöver jobba vidare med, det är just det här Ola nämner, motorn. Vi behöver ju se till att vi verkligen förankrar det sättet överallt i vår organisation. Jag upplever att vi har gjort det i mångt och mycket, men det finns fortfarande enheter där vi faktiskt behöver ge bättre stöd för, ja, men för rektorn att kunna leda digitalisering. Vi behöver se till att man får det stödet som man behöver från oss, så att man liksom vet hur man ska driva de här frågorna på sin egen enhet, hur man ska organisera för att kunna vara motorn och hur man faktiskt ska få förutsättningar för det. Så där tänker jag att det är snarare en central fråga för oss att se till att vi ger det stödet istället för att tänka att det är någon som inte kan ta emot det. Det kan vi bli ännu bättre på. Ja, för det handlar om att bara få igång en motor är inte säkert att det är det enda. Man måste liksom, vilka är digitaliseringens möjligheter inom det här nu vi ska sätta igång och planera och förändra och utveckla? Vad är det för något? Det är inte alla ute på alla enheter som är på det klara med. Självklart. Då måste vi föra samtal och kunna hjälpa dem med den här centrala expertisen som kan stötta då i de frågorna. Så den är fortsatt att jobba med hela tiden. Vi nöter på. Ja. Ni har varit inne på väldigt många av de här frågorna. Men ändå, för att summera från ert håll, de lärdomar som ni vill skicka med. Ni har ju nämnt flera av de här. Men kondensera. Vad skickar ni med till nationens huvudmän? Oj. Jag tänker att jag lyfter den igen faktiskt. Jag tänker att IT-rådet som vi har, som faktiskt har mandat att ta beslut för sina kollegor i förskolan och grundskolan, de blir skitviktiga. De blir ju liksom verkligen kravställare på oss och säkra att vi gör rätt saker. De har vi otroligt stor nytta av, upplever jag. Tack så mycket, Karlstad. Och då tänker jag göra så att jag vänder mig tillbaka till dig, Malin. Att vi en liten stund här, nu har vi lyssnat på två av de huvudmän som finns med i vägledningen, och snart ska jag ta på mina glasögon här och läsa de eventuella frågor vi har fått in i chatten. Jag kan smyggöra det under tiden. Men om du summerar lite grann, vad ser du för liknader och skillnader, eller likheter och skillnader mellan de här huvudmännen och de andra som vi har med i vägledningen och det du har lyssnat till nu? Vad kan du nämna där? Alltså om vi börjar med likheterna, så är det väldigt, väldigt tydligt att ni har utgått ifrån lärande i en digitaliserad värld. Ni har börjat med att ställa de här viktiga frågorna. Vad är det vi vill ska hända med barn och elevers lärande? Och utifrån den målbilden så har ni byggt en systematisk
praktisk organisation som också blir vad vi brukar kalla för en lärande organisation där det faktiskt finns kapacitet att fånga upp hinder och utmaningar. Det är en jättelikhet, den här styrkan ni har i att faktiskt jobba systematiskt och se den tekniska supporten med de här närsupportpersonerna, både pedagogiskt och tekniskt egentligen, som delar i det systematiska aktivitetsarbetet. De blir ju bärare, temperaturmätare där ute som hjälper er att se vad ni behöver se och också då få möjlighet att göra någonting åt det. Skillnaderna är ju såklart storleken och kanske att Karlstad, ni har systematiserat det lite mer för att ni har större muskler. Medan Lomma har systematiserat det utifrån storlek och muskler och det man har. Men det är nog mer likheter än skillnader skulle jag säga. En annan likhet som ni har är ju även det här beslutsorganet. Jag vet ju i med Lomma att ni i rektorsgruppen också där du och i IT-rådet har en sån liknande funktion som eran rektorsgrupp där. Och just det här att ha ett filter för beslut där professionen är med och ta fram och har mandat att visa vad man behöver gör ju att man faktiskt kan jobba professionsstyrt på ett helt annat sätt. Så det är ju också en sån likhet att i organet lärarorganisationen har ni byggt in en styrmotor skulle jag säga som hjälper er att hålla koll på förutsättningarna. Det var nog de likheterna och skillnaderna som är störst. Intressant att få den aspekten. Då går jag till dig här innan jag släpper in Jan också för lite slutnotiser här. Vi har fått en fråga i chatten. De här IKT-pedagogerna. Hur omfattande deras uppdrag är frågan. Hur mycket tid har de? Är det heltid, deltid? Kan du beskriva lite kring just uppdraget? Det finns ingen som jobbar heltid med detta och vi har ju olika storlekar på våra skolor så det ser väldigt olika ut. Uppdragen är väldigt olika. En del skolor har flera IKT-utvecklare och har som ett litet råd på sin skola där de driver tillsammans. Någon har en dag i veckan, någon har en halv dag i veckan. Så det är lite olika organiserat. Tack. Och till Karlstad har vi fått en fråga om IT. Handledaren och hanteringsansvariga utifrån schemalagd tid eller hur stor omfattning det är också om jag tolkar frågan rätt. Är de schemalagda tydligt eller hur omfattande är deras uppdrag så att säga både tidsmässigt och i omfång också? Det är likt i Lomma där på det sättet att det skiljer sig från skola till skola. En del av de hanteringsansvariga som vi har på skolan är faktiskt då lärarassistenter, alltså det ryms inom den rollen så har man lagt på det. Så att det har det varit, men annars skiljer det från skola till skola. Det är rektor som gör upp det på sin egen skola eller förskola. Får jag flika in en likhet här? För det ni också har gjort för att skapa förutsättningar för rektor att kunna göra det här på ett bra sätt är ju att ni har tydliga uppdragsbeskrivningar kring vad man behöver kunna göra och utifrån det blir det då lätt för rektor att se ja, men utifrån så här många elever och pedagoger och datorer och iPads eller vad vi nu har så går det åt så här mycket tid just i och med att ni har satt de gemensamma ramarna och de uppdragsbeskrivningarna finns ju med i vägledningen sen ifall någon vill kika på. Och då Malin vill jag faktiskt flika in en annan fråga som vi fått in. Alltså nu pratar vi resursåtgång här och det är tidsåtgång och det kostar pengar och så vidare. Men vi har ju också exempel med till exempel Orust, hur de arbetar. Mindre kommun, den frågan som kom in här just gällande resurser och om man då inte kanske har glesbygdskommun eller liknande. Och det liknande jag Orust med det utifrån sin utmaning. Hur är de organiserade? Det vet ju du till exempel. Absolut. Orust har två stycken centralt anställda IKT-pedagoger. Men så har de ju också ett nav ute på skolorna, precis som både Karlstad och Lomma har. Där IKT-pedagogerna centralt träffar och fyller på systematiskt och summerar och stödjer det lokala arbetet som ska fortgå i liksom, undervisningen och på förskola och skola. Så de är inte helt olika i det. Däremot, i och med att de har lite mer glesbygd, så gör de mer ute på skolorna
för att underlätta. Så att de centrala IKT-pedagogerna gör mer ute i verksamheterna än vad era organisationer gör. Om vi då ska nämna en av de fristående aktörerna, Sverigefinska skolan här i Stockholm. De har ju lite ett annat upplägg egentligen. Kan du ta någon lite kort i som det? Yes. Sverigefinska skolan är ju en enskild huvudman med en skola. Cirka 510 elever. Ja, ungefär. Och det gör ju att man inte har så mycket personella resurser och huvuden att fortgå. Så de har ju dels förstelärare, de har också ett litet organ med rektor och förstelärare, en slags styrgrupp också för att hålla ihop navet. Men sen har de då en förstelärare som jobbar systematiskt med att stötta kollegorna. På samma sätt som era IKT-utvecklare, plus att de, när det gäller den tekniska supporten, så har de lejt ut i princip all teknisk support just för att spara resurser helt enkelt i det och få mer resurser och rätt kompetens. För det finns nästan inte en människa som kan göra allt som man behöver som en enskild huvudman när det gäller det tekniska då. Så då har de lejt ut det till olika aktörer. Just det. Och Jan, jag tänkte be dig summera lite grann här. Du får också inleda dem med ett historiskt perspektiv, men också summera lite här. Så kanske vi har några frågeställningar på slutet och vi hinner med till våra huvudmän också fortsättningsvis. Men om du då skulle ge din bild av arbetet som gjorts och vad du hört här idag, kopplat också utifrån en feedback kanske på den vägledning som vi nu har tagit fram och hur den är konstruerad, hur den kan användas. Vad har du hört här idag och vad tar du med dig härifrån så att säga? Ja, jag har ju inte följt arbetet under gång så att säga, men utifrån den rapport som jag har fått läsa så verkar det vara ett utmärkt arbete, för en väldigt bra rapport. Den är, tycker jag, mycket intressant och väldigt konkret. Samtidigt som den tar ordentligt tag i vad betyder olika begrepp, hur kan vi definiera olika begrepp. Och den här kombinationen tror jag är jätteviktig och väldigt användbar, att både ha praktiska exempel men inte minst definiera begreppen. För där tycker jag att vi har slarvat, vi har använt samma ord men vi har inte definierat vad menar vi med de här orden. Och över åren så har det glidit och mellan olika delar av landet har det säkert uppfattats olika, så att det blir mycket svårare att föra en systematisk utvecklingsdialog så att säga, om man inte pratar om samma saker. Det finns, för att då ta det här internationella exemplet igen, så finns det ett stort initiativ i USA. Det är flera delstater inblandade, så att det är liksom tusentals lärare, det är flera hundra forskare som har försökt gemensamt då komma fram till ett antal faktorer som de uppfattar som framgångsfaktorer just för god digital skolutveckling. De har, tror jag, 10 faktorer just nu, så de har definierat väldigt noggrant. De har gett då var och en uppgift sen att utifrån de här faktorerna och deras definitioner börja samla in data. Och i och med att man har de här tydliga beskrivningarna, vad menar vi med pedagogisk support? Det är första gången det definieras, vad jag förstår. Vad menar vi med teknisk support och olika sådana här saker? Så kan man ju börja verkligen systematiskt utvecklas tillsammans. Det skulle vi behöva göra mer av i Sverige. Och det tycker jag det här är ett jättebra första steg för. Mm. Det jag möjligen saknar i vägledningen, men som jag tycker jag har hört här idag och som är, vet vi sedan tidigare, viktigt, det är det här nätverkandet. Mm. Både lokalt, men kanske inte minst, som Malin var inne på, regionalt. Och för den delen nationellt, det kunde SKR kanske ta initiativ till. Att ha grupper utav personer som jobbar med samma saker, som beskriver sitt arbete på samma sätt, utbyta erfarenheter och komma vidare tillsammans. Tack Jan. Tack, väl valda ord måste jag säga, och tack för feedbacken på den rapport som vi har satt samman. Innan jag summerar och berättar var ni kan finna den här rapporten, den här vägledningen sen då, och vad som är aktuellt innan nyåret så att säga, utifrån det här arbetet, så vill jag bara ställa några slutliga frågor här till våra huvudmän. Vad är nu får ni 10 sekunder att tänka här, vad är era närmaste utmaningar nu? Vad är det ni går hem och tar tag i nu? Vad står på er? Jag var inne på det lite grann, men vad är liksom på agenda just nu för att hantera, för att komma vidare? Och då gör jag så att då börjar jag längst ut här någonstans med Karlstad och så kommer jag tillbaka till David. Mm.
Jag skulle nog säga att det är inte något som är att göra färdigt inom kort tid, utan på längre sikt. Att faktiskt fortsätta att tänka, vilka förutsättningar ger vi användarna där ute utifrån vilken digital kompetens de har. Vi använder oss, vi bottnar lite i DigComp Edu, som ju sen då bygger på 6 nivåer, men egentligen 3 grundsteg där man handlar om en aktivitet, hur man sen börjar nyttja flera redskap så man kan se skillnader och ha dialog med kollegor. När man på tredje nivån eller längst upp då sen då faktiskt börjar dela erfarenheter, för man har kommit fram till saker. Att fortsätta och prata om det, för att det handlar inte om att bara vara digitalt aktiv. Vi ska komma till nätverket, och det gör vi om vi har den där trappan att kliva på. Alla kommer inte komma längst upp, men att vi verkligen håller igång dialogen, för den är så värdefull att jämföra vilket verktyg använder jag i vilket sammanhang. Mm. Vi fick 10 sekunder. Det var 10 sekunder. Just det. Men vi fick tänka 10 sekunder. Men vill du snabbt inflika något? Ja, men jag tänkte, det är ju liksom för att kunna göra det så måste vi också se till att våra rektorer har förutsättningar för att kunna leda digitalisering. Vi måste se till att vi ger dem de förutsättningarna så att man kan liksom se till att det här faktiskt blir verklighet på våra olika enheter. Så det arbetet kommer vi fortsätta med. Liksom se till att vi har likvärdighet i det. Att man på sin organisation eller på sin enhet kan organisera lika och skapa förutsättningar för att kunna faktiskt göra det här. Tack. Victoria, dina slutord här. Era närmaste utmaningar, eller hur går ni vidare här nu? När du åker härifrån? I förra veckan så fick vi en fråga kring hur vi vet att vårt digitala arbete gör skillnad för måluppfyllelse. Det tycker jag var en bra fråga. Mm. Så den kommer vi fundera vidare på. Vi tycker ju att det är viktigt att fråga eleverna och lärarna vad det gör för skillnad. Men vilka frågor ställer vi och vad är det egentligen vi får för svar? Så det ska vi fundera lite mer på. Mycket intressant. Mm. Då ska jag summera här och prata lite kring hur vi går vidare. Men tack Jan, tack Malin, tack Victoria, Elin, Ola. Tack snälla ni för att ni har varit med idag. Och tack Internetstiftelsen för att vi har fått presentera det här underlaget. Det har varit väldigt intressant. Den här sändningen kan man se på SKRs webb i efterhand. Den kommer att publiceras om någon vecka eller två när den är färdigklippt, så att säga. Håll också utkik på SKRs webb när det gäller då att hitta den här vägledningen eller rapporten. Den kommer att finnas där som en webbrapport. Den är inte publicerad ännu, tyvärr. Den ligger i korr och ska genomgå diverse språkliga justeringar innan den får släppas. Men därefter kommer den ligga där. Och där kommer ni också då hitta de här vägledningarna för åtkomst till digitala resurser, användarcentrerade materialet, hur man kan arbeta som huvudman gällande det, beställa stödet där Adda har varit med och arbetat och plocka fram det, och den här vägledningen då, ska jag vilja säga. Och håll utkik också efter de webbsändningar som vi har på SKR just gällande de leveranser vi har i den här överenskommelsen med staten. Och de kommer ske nu från nästa vecka, och den här och nästa vecka kommer vi ha då webbsändningar. Med det så börjar vi närma oss slut för tid på den här sändningen, och vi tror att det är lunch som är dags nu, så därför tackar jag och mina kamrater här.